också inte pressa fram det, utan låta det mogna liksom i rätt. Och de är mogna för den dagen. Då kan man gå ut och tänka att jag måste liksom träna mer tryck, och så trycker de så vet du. Men då har man gjort rätt innan det kommer liksom. Ibland kommer ju inte allt på en gång heller. Och det här är ju working body curl då, eller kelp i mina. Nu har du en sån här slak lina, ser du, så gör hon ett anfall nu så får hon ju ändå fullfölja det anfallet. Försök ha liksom som en navelsträng att ha kontakt, inte när de springer så då, men när de går framåt ur att du har lite lätt kontakt med halsen. Ja. Jag går liksom avvaktar och ser vad hon gör. Jag ska bestämma mig. Nu om vi ska sätta in dig. Så gå med djuren, nu ska inte du gå ifrån, du går gärna ifrån. Ja, så är det. När hon stannar där så gå inte på det, utan stanna lite grann och låt henne liksom se, för det då tänker hon ju massor. Vi tycker inte att göra någonting, men hon är gärna full med att hålla ordning på de här på fåren nu. Ska jag lägga henne? Nej, hon står bra där. Och det här ligg med det, det kan vi också komma till.